Ja. Puss, puss. Det är lilla humla. Är det humla? Så mycket spännande. Jag men som katt. Den försvann. Och han tog den vägen. Det var lite smart därför han tänkte gå och hämta den. Och vad är trädgårdsmästaren? Humla! Humla, kom! Kom nu, humla! Ska också pinka. Är du under på min boll? Det var inte mycket, eller? Det var bara född.